Det är möjligt att ordna flera prov i samma utrymme och med samma server. Proven kan vara både dina egna och någon annan lärares. Gör på följande sätt. Ladda ner de MEB-filer som du ska använda. Kom också ihåg att ta vara på dekrypteringskoderna till samtliga prov. Här har jag alla prov jag vill använda. Jag har fått ett prov av en annan lärare skickat på e-post eller via OneDrive. Det är viktigt att du också får dekrypteringskoden till det här provet. Du har alla prov, alla MEB-filer. Väljer jag dem alla, högerklickar och skapar en komprimerad fil av dessa, alltså en zip-fil. Dem kan jag döpa till vilket namn jag tycker. Nu tar jag den här filen med alla prov och kopierar över det till en USB-minnespinne. När du har zip-filen på USB-pinnen lägger du in det i lärardatorn, hämtar in provuppgifter precis på normalt sätt. Men istället för att söka upp den enda MEB-filen väljer du zip-filen som innehåller alla de prov som du ska använda. Här är det alltså viktigt att du har dekrypteringskoderna till samtliga prov. Om du inte har det kan du inte starta provtillfälle överhuvudtaget. Eleverna väljer ett av de prov som finns och utför dem på normalt sätt.